Efter ett krogbesök i Eskilstuna den 19 mars 2009 så försvann 20-åriga Viktor Hasselström spårlöst. I nästa veckas program av Veckans brott i SVT tas fallet upp och då avslöjar polisens utredare Bo Hansén att man tror sig veta var någonstans 20-åringen blev mördad. Klockan 02.20 lämnade en taxi en krog i centrala Eskilstuna och körde till den här affärslokalen på Kungsgatan 92 i Eskilstuna där samtliga passagerare klev ur. Och polisen misstänker starkt att Viktor Hasselström fanns med i taxin och att han mördades i eller vid lokalen. En man som tidigare suttit häktad misstänkt för inblandning i mordet hade kopplingar till lokalen och en stor insats har letat och sökt spår vid lokalen i anslutning till det gåtfulla försvinnandet.